Ja, då ska vi testa en 300 grains Kina Skagit. En och alla Skagit jag har, de är ju flytande då. Så att och här ska bli lite spännande nu. Den har jag aldrig provat med den här sån här lina. Och på den har jag nu hängt en sjunktrespets. Ligger någonstans. Ja, det är en 10 fots sjunktrespets. För linan är ju då den ska vara 6 och 20 någonting. Och så spetsen då. Så då hamnar vi på 9 och 20. Oj, oj, oj. Det här var en lite ny upplevelse för mig. När detta spöet här. Det var lite trevligt. Och den har ju jag pannas på min femma V-switch. Men den verkar ju funka kanon här också. Oj, så grant den gick. Den var lätt och trevlig här också. Och jag misstänkte nästan det när börsetippen då på 325 lite längre då. Men det kan du gå att kompensera med. Vad väldans vad fint detta gick då. Ja, där ser man. Det trodde inte jag. Ja, trodde men eftersom den kastar 325 så ska det ju inte vara ungefär samma längd. Va? Men det här var riktigt härligt. Helsike så fint det kastar. Vad trevligt. Nu har jag gjort den här linan. Jag gör en grej här på den här. Jag har en permanent skarv här. Det kan ni inte se här. Jag har en permanent skarv här mellan nylonlinan och klumpen. Och det är ju för att jag vill. Jag har ju gjort det här för öring och regnbåge. Då vill jag ju kunna fiska in det här genom ringarna utan att det stör mig då, va. Och det märks knappt att det åker igenom ringarna. Nu ser ni att nu har jag den enda inne här. Och det rasslar bara tills så åker den ut igen. Så det är inget dumt sätt om man inte vill ha en kortad running line då, eller kortlina. Då tar jag min börklinna och så gör jag en permanent skarv istället på de här linorna då. Som jag vill kunna fiska in. Och det märks inte att den går igenom. Den har redan åkt igenom ringarna här. Och nu är den snart inne med handen på mig. Där kommer skarven igen då. Så det tycker jag är ett trevligt sätt. Och det är ju bara ett kast och så är den ute igen då. Nu var det inte bra, men vi ska prova en gång till för skojs skull. Det finns några sätt att göra det på mig. Skarven kommer in. Den hörs knappast. Och där är den ända inne vid fingrarna på mig och så lägger jag ut den. Där glider den ut och så är den utanför spöttoppen och så kan jag dra till igen. Så att det är ett trevligt sätt när man på laxfiske spelar ingen roll för då har jag det alltid utanför. Men just när man vill fiska hem den ända innan in genom ringarna och ända. Ifall man har en fisk som skulle hänga efter det nu och kanske biter i det. Och då går den så jävla fint igenom stringarna här.
Och här kanske ni ser nu, nu har jag skarven andes inne här. Nu har jag den en decimeter från fingrarna. Och så bara låter den glida ut. Och så kan jag göra ett nytt kast om jag vill det. Ja, det här var riktigt trevligt. Ja, jag känner ju att det har lite mer, känns lite godare på min såkall, min V-switch som jag ska sätta samma lina på här nu alldeles strax. Men jag ska ju prova den på denna. För det här funkar jättetrevligt med 300 också på detta spöt. Jag ska sätta på en annan lina också som jag har. Jag ska köra det här spöet lite till. Jag ska sätta på en OPST grov. Den är ju lite, vad ska jag säga, den sjunker ju. Det är ju en, ja, så underbart fint. Ska jag byta till groven först, ska vi se på den. Hur detta spöet orkar den groven. För där är ju då det är en flyt och så en intermediate del då. Och då är det inte alltid så att alla spön orkar och lyfta så som man vill att det ska göra. Eller som jag vill att det ska göra i alla fall. Jag ska testa detta också, får vi se.